Ja, välkommen. Fredag, klockan har slagit 5. Kungel i kastet tillbaka och grabbar, vi ska till hemmabanan. För vissa i alla fall. Oj. Han tappar balansen när han som har borta match. Ja, han som inte bor i närheten så kasta in handduken direkt. Nej då, men kul. Våren har kommit typ till Gävletravet. Jag bor cirka 200 meter ifrån och var klassblött igår. Men det kanske torkar upp med vinden och lite kyla i natt. Så det kanske blir bra bana. Eller vad säger ni? Ja, jag tror faktiskt det. Ja, det har blåst som fan så det borde bli ganska skapligt tror jag. Ja, det känns lite kallare nu så att vi utifrån mina tips i alla fall så är räkningen med bra bana. Skulle det bli katastrof in i spår som jag såg när jag gick förbi där går eftermiddag, då kan jag glömma allt vad jag säger. Men så är det. Kort upplopp och lite sådär med in i spår bakom startbilen på alla fall på kort distans. Men yes, vi kör väl igång helt enkelt. Avdelning 1 har vi bronsdivisionen. Favorit från innerspår i volt. Det är 2140 volt start som sagt. Och det är Soul Tan. Gammal och äldst, Uffe Olsson. Kör, Jocke, vad säger du? Är det en kundfavorit? Jag ser kass favorit här. Jag gillar den här hästen. Men jag tycker det är ett ganska öppet lopp. Jag vill varna för nummer 6, Double Formula. Som jag tror kan bli giftig om man hittar till spets. Och sen en tokskräll i nummer 10, Oakari, som vann väldigt enkelt senast och såg ut att ha otroligt mycket kvar faktiskt. Så här tycker jag man ska gardera på lite. Gardera på i inledningen, säger du. Vad säger du, Lundberg? Jag instämmer. Jag håller med honom. Jag skulle kunna tänka mig helt enkelt. Jag som är rörmokare, men... Jag lägger fram 5 Island Radio igen. Tycker det var bra att de svarade sedan mot Jorma med den hästen och har vi tur så kanske han går fram med det loppet. Annars är det bara Axel Brown med Erik i Jolle nu. Det tycker jag är bra när det är voltstart. Jag vet inte, det kanske bara jag som inte ser det i Lund, men det är kanske bara att du har så dåliga vinnare så att du vill gömma det, men nu börjar jag visa. Du behöver inte skämmas för mina... Dina kamelhästar. Ja, nu räcker det. Du Repe, vad säger du om Lundi som ska ta alla i avdelning 1? Är det iskallt att göra så eller är det smart tycker du? Nej, det kan man göra. Jag säger kass. Jag är inne på Fribergs på med Double Formula. Oskar lät det uppåt för att kunna ta spets där. Då kör han där. Jätterysare Just Celebration som kan få loppet. På i rygg tror jag. Jag varnar för Just Celebration. Men första hästen är Double Formula som kan gå i spets. Jag gör så här. Ja. Jag gör tvärtom E3. Jag gör en sån där. Ja. Det här är ju. Kungfavorit tror jag. Under förutsättning som sagt att det är fin bana. Men jag tror att han håller ut dem allihopa. Jag tror han är bäst i loppet. Han har ju typ aldrig torskat i. Han har vunnit typ 12 av 16 i spets. Och Ulf Olsson nu. Det har varit kvinnliga kuskar. Helt okej så. Men jag tror han lurar dem bara från när han leder volten. Det är inte givet att man kommer iväg bra från springspår heller. Och jag tror Oskar Kjellin Blom snackar om spets. Jag tror att han skulle Uffe bara komma ut. Så tror jag att han släpper ganska direkt. Om det är så. Men jag gör tvärtom. Jag går på kort igen när spelvärde är ganska jämsträckat. Så att, kung där. Vi hoppar vidare då grabbar till tjockisloppet. Det var 15 hästar. I dagsläget är det bara 14. Tyvärr vart Gomnes fax struken. Otroligt mycket snor i näsan såg jag på en bild. Så han får stanna hemma i Norge. Men vi har en annan norsk häst som är favorit. Han heter Norge. Konstigt lite sträckad just nu. Jag vet inte om den har fel att det kommer att stiga något rejält. Men vad säger Repe om Norge med Björn Steinseth som tränar och kör? Absolut en fin häst. Jag säger kass. Jag vill ha med Oskars häst på 7 där också. Kommer den enkelt i spets så kan den rinna undan. Blir lite sturare för den som vinner i Norge tror jag. Så jag låser på dem.
Ett klassiskt två hästars lås. EP, vad säger du Lunde om Norge? Jag säger samma som EP. Men jag lägger till en häst till. Världens bästa kalvbrunskusk enligt mig, och det är Torbjörn Jansson. Han kan förhandla åsner till riktigt fina varmblod, nästan med kallblod, så att jag lägger fram tråkigt, men de tre mest betrodda tror jag mest på. Vad säger du, Ruke? Ja, men jag säger kassfavorit. Det är ju vinnare vart i stuken, så nu vart det lite att tänka om här. Men jag vill i alla fall ha med 8 Bäcklös Uriel, som visst kanske är lite sämre än 7:an, men inte så mycket som procenten säger. Så den vill jag varna för. Ja. Nej, men jag går till stenhårt. Jag säger kungen. Ja. Oj. Snyggt. Ja. Helt den där procenten kan jag inte hålla mig från att. Nog för att kungen är god också. Men 22% är ju stigande otroligt. Men ja, jag hade ju också 9:an var med vinnare innan. Men jag tror att den här är ju säkert 50 meter bättre än Bäcklös Farum, det tror jag. Och den är inte startstöd. Jag tyckte inte den var särskilt bra senast heller, Bäcklös Farum. Så att den ska vara jämnsträckad, det köper jag inte alls. I så fall tycker jag en sån som... var tittar man i sträcklistan? Nummer 3, Snyggsrubin, gjorde ett minst lika bra lopp som Bäcklös Farum. Och Nordbell, det var ju samma lopp också senast och var lika bra. Så att, jag går faktiskt, om sträcken håller så här, så kör jag en dubbelspik till att börja med. Yes. Hoppar vidare till avdelning 3, gulddivisionen. Och vintern är här, det ser man på den här startlistan. Det var inte mycket att hänga i julgranen, Fridare. Vad säger du? Nej, vilket jävla skit. Milligan School. Ja, det är bedrövligt. 65% på Milligan School. Uffe Eriksson upp nu. Ja, kan han förlora? Vad säger du, Lunde? Jag vet att du brukar alltid pirra lite extra när det börjar närma sig 70%. Pirrar det extra mycket nu, eller? Jag ser mest att det är, som ni säger, lite skitlopp. Jag skickade ju till dig i söndags och det finns en orsak så att han här vinner ju hur lätt som helst. Spets och slut, hämta ut. Så jag säger ju kung. Han måste vara kraftigt sjuk om han ska få stryk mot det här kaklaget. Så att, jag kan inte se att han förlorar. Då måste han stiga över 70% och kanske gardera. Men under det så kommer jag svika. Hur många gånger av 10 försök tror han vinner, Lundi? 7. 7. 70. 70%, okej. Okay. Han ska vinna de andra 3 gånger. Ja, precis. Nej, men det, då är han sjuk och galopperar. Ja. Han galopperar brukar han inte göra. Däremot brukar han... Friberg, du kanske har gjort så någon gång. Viking kepsen när du börjar ta emot ibland. Men, aldrig. Det skulle vara det då. Tycker han var... vi får se. Vad säger du, Repe? Håller du med, Lunde? Ja, jag gör tyvärr det. Men jag har tyvärr ingen kung. Men jag tar inte sån här mysjamare istället. Mysjamare? Vad är det för något? Ja, lite en 25a. 25a, mysjamare. Jajamän. Mysjamare. Ja, men jag tror att det blir ett klassiskt pärlband och slut här. Jag tror ingen vill gå fram och göra någonting i någon jobb i dödens heller. Jag tror det blir ett tråklopp på slutet, enkelt. Vad säger du då? Jocke, är det samma som dig eller har du något spännande, mer spännande? Nej, jag har ju upphällt och klart här. Det blir ju kung. Mm. Alltså ska man börja spekulera i jordbävningar och slukhål och grejer, då kan man väl ta med nummer 10, Ubiquarian Face. Men nej, den bara vinner. Så tråkigt är det. Ja. Blir 3 kungar i rad eller? Nej, jag har ändå tagit 2. Det får räcka. Men jag håller med. Alltså, det är väl en typisk A-häst. Men jag tyckte den var så jäkla dålig senast. Att, visst, den möter ju bara löss. Och den kommer troligtvis överta spets från Västerbogroboa. Men förhoppningen att det kanske blir lite tung banor. Och att i så fall skulle kunna ställa till det. Men jag gillar ju Global Adventure nummer 7. Tycker jag är en grymt fin häst. Så ja, skulle han vika in kepsen Milligan School efter senast. Melander har väl inte vunnit han på en månad. Så att ja, jag vet inte riktigt med träning. Alltså det har varit väldigt skiftande väder. Jag tror inte hans träningsbanor har varit
lika bra som Westholm som har inbyggt en takrakare. Så att, ja, jag är inte helt hundra på den här. Och så nu Uffe Eriksson upp. Så att jag säger ändå Kass, och i så fall är det första motorer Global Adventure. Men jag på Ida, avdelning 4. Här har vi damernas lopp. Och Rövåkan har ju redan tagit sin helgardering, så nu lär jag vara lite mer specifik i det här loppet. Här har vi omgångens näst största favorit, det är Carrie Cash, Jörgen Westholm. Tränar och kör, 53%. Vad säger VP? Kass, jag är lite mer inne på Welk och Crashed Egg som älskar distansen. Och en luring är väl Nicki Minaj. Det tror jag. Gick väl bra bakom Donna Summer för mig någonstans i december där. Ja, jag minns, om jag minns rätt. Ja, jo, det var i mellandagarna på Örebro. Ja, ja, ja. Ja, men den tycker jag är fin. Fredde Wallin, vad säger du då, Lundi? Jag säger Kass, men jag tycker att man ska ta med framförallt med Todd Welk, som EP sa det. Det kan mycket väl vara ett enkelt lås där. Det var svårt att bena ut loppet. Lås. Yes. Vad säger... Ja, men jag kan fortsätta. Jag säger Kass på den. Den är ju väldigt stor favorit. Hon är på 5 på volten. Inte Amerika Vagn den här gången, vilket förbjöds för årsskiftet. Så det är också en förändring. Det är ju en ny kusk från senast. Jörgen Westholm, han är mycket sämre än Örjan. Så att... Nej. Jag säger absolut Kass. Jag vill varna för... Ja, men det är också Crash Eggs. Han har jag rankat 2. Sen vill jag varna för Bilja TYC på startvolten. Det är Perra Lennartsson och formtränaren Stefan Arvidsson som tränar. Jag tycker den var fin när den vann för 4 starter. Sen hon nu galopperar bakom bilen 2 starter. Så att, ja, den där vill jag varna för. Vad ser du, Jocke? Nej, men jag säger Kass. Det är för mycket procent för den kusken och lite krångligt läge. Mina två första sträckor är nummer 1 Nicki Minaj och nummer 8 Global Benefit. Yes, härligt. Vi hoppar vidare till avdelning 9. Här är klass 2, kortlopp. Favorit kommer från Östersund. No Limit Express, Oskar Berglund tränar och Mats E. Ljuse kör. Vad säger du om den, Jocke? Nej, men jag säger Kass favorit. Jag tror inte att den tar spets och jag tror det kan vara ganska... Nej, det blir tufft för den. Den kommer få dra fram nummer 9, Kalle Tacksam, som jag tycker är minst lika bra. Och ja, det blir svårt att stå emot den. Raun Pöllinen. Ser man någon självförtroende efter gulddivisionen då, så att han kan... Ja, det är inte säkert. ...sätta dit den här också. Vad ser du, Epe, om No Limit Express? Kass. Kan bli lite hetsig bakom bilen ibland. Första hästen är väl... har vi ju samma, tror jag, Toffe. Geronimo AM. Tog fast senast... Hade haft vingar hade han flygat över Erik och satt framför. Så det är min första häst. Det var väl Icarus Sisu som vann det loppet, tror jag. Ja, men det var ju V75-finalerna på Valla där. Ja. Annan dag. Ja, men den är nog klar, tror jag. Vad säger du om favoriten Lundi? Jag säger Kass. Jag hoppas, även om det kanske blir svårt, att nummer 7 Rocketboy kommer till spets. Det kan nog bli svårt där utifrån, men kommer han till spets så kommer han att sälja sig väldigt dyrt. Och då vill inte jag ta bort honom på grund av det. Så ser nummer 7 Rocketboy är min varning. Spännande. Ja. Nej, men jag säger Kass, jag tycker det är omgångens sämsta favorit. Jag tror att han är totalt chanslös egentligen. Dels så ska han resa från Östersund. Han är orutinerad hästen. Det har ju varit har inte någon stormen, vad heter han, Gyda eller vad heter han? Ja, Gyda. Ja, så att han har fått ställa in träningsjobb. Han har sett knack ut i stilen. Han galopperar bakom bilen. Nej, den där betalar inte jag. För det är kusk minus nu, brorsan är sämre än Magnus. Så att, nej, den där vill jag inte. Jag, precis som Efe var inne på, jag tror att
Jaren Nimo A.N. är klar i det här loppet. Den står perfekt inne på loppet. Fast senast spurtar bra gången innan. Jag tror Bergan har laddat stenhårt för det här. Vill komma med i finalen på Solvalla 5 februari. Så att den är faktiskt också ganska startsnabb. Men jag tror tyvärr kanske att Jorma tar sig förbi. Men skulle han sätta på något halvstängt eller så, då kan han nog hålla ut. Han är ganska rapp ut och då är han helt klar. Men nu är han bara jätteklar. Så yes, vi hoppar vidare. Vad tror vi i det här loppet? Tror vi att Jorma kör i spets? För alltså, den där kinesen varenda gång, han borde ju släppa. Ja, jag tror att han skulle kunna släppa till rätt. Jag tror inte han släpper till någon så här 5-6-7 frivilligt, men jag tror om Rickard Nils Skoglund är framme till det, så tror jag han släpper. Eftersom han, som du säger, han ger sig sista 100, det gör han faktiskt. Så de borde vilja prova i någon gång i rygg, kan man ju tycka. Men ja, så, men det är väl läge för det nu. Gammal gubbe. Tycker det. Ja, det håller med. Ja, men då ska vi till Gävlebockens bryggeri. Den ölen har man druckit någon gång. Alltså, vi ska inte dit. Vi ska ju loppet heter så. Och det är klass 1. Och favoriten är ju Tim Nurmus, va? Som har en fin häst som gör debut efter lång, lång frånvaro. 33%. Det är finsk Sisu som kör. Jorma Kontio. Vad säger du om den, Jocke? Nej, men jag säger klass. Procenten är ju ändå okej på den. Men jag har ju min vinnare här i nummer 5, Art Brown. Jag tror den är klar. Det enda är lite orolig för det är ju om Jorma får bluffa i spets. Vilket inte är helt osannolikt. Men annars tror jag att man bara vinner här loppet. Art Brown, Stefan Arvidsson. Bollens stolthet. Jag kanske glömde att säga det, men det är 31-40 auto kan vi också notera. Och som sagt, spets brukar vara bra då om det är normala förutsättningar. Men jag kan fortsätta, jag säger kast på den. Jag har också varit inne på Art Brown väldigt, väldigt länge. Så den är ju rankad etta för mig. Men sen så börjar jag läsa eller höra att Ulf Stenström skulle både sätta upp en jänkavagn och helsänkt huvudlag på Borups Tornado. Och den gillar ju, den har gjort 2 starter i Stenströmers regi. Den är sträckad på 10% nu ungefär. Jag är lite inne på att den är inte så där superstartsnabb, men eventuellt att han skulle kunna hålla ut sida vid sida med helstängda, att han får lite fart och jänka vagn. Och kör den i spets, då är den superstark. Så att det är väl de två jag vill varna för efter det. Men det kan ju också öppna upp för Art Brown, så att det är mitt 2 hästar slås i det här loppet. 3-5. Vad säger du, Lundi? Jag säger nog faktiskt kung på den. Jag tror han är helt i ordningställd. Det blir spets och slut. Alla vet att Jorma släpper inte om man kommer dit. Och det är ingen som kommer köra mot honom. Erik, han är för snäll. Även om han hamnar utvändigt. Så, nej, jag tror... Är det någon som kan ställa till det så Gianni Di Quattro. Men jag tyckte han såg så jävla konstigt ut senast. Även om han vann, så att... Jag säger faktiskt kung på den också. Det vi kan säga också att ja, men Bitcoin, den har varit borta i 7 månader och han var direkt usel de 2 senaste starterna efter han har varit borta. Han var sjuk där och svek som favorit på V75 när jag trodde på han för sig sund bland annat. Så att, det kan man ha med sig i alla fall. Men Nurmus, han brukar ju ta ut dem när det är ordning och reda. Vad säger du, EP? Tungan på vågen. Jag säger kass, jag ska med på system i alla fall, men Borup vill jag ha med, Art Brown och Finnen från spår 11. Det är spännande. Zanzibar. Jajamän. 48 är segerprocent, men ja, han är lite svårbedömd när han kommer till Sverige. Stark och rejäl, vinner mycket från döden. Jag kollade på han senast, jag tyckte han såg fruktansvärt trög ut hela vägen. Ja, han var lite trög kanske. Men han vann ganska lätt. Så det kanske han har gjort mycket bra lopp liksom. Men, ja, det är svårbedömt. Rankad 3 för mig. Ja, men kul.
Vi hoppar vidare till avslutningen då. Silverdivisionen, 2140 autostart. Rätt så stor favorit. Ja, men det är väl omgångs tredje största favorit från bakspår. Ed West, Klass i Sjöström EP. 44% säger vi. Säg vad det är. Jag tar fram den här jaman igen. Är det så? Är det jaman och slut eller? Ja, jag tror det är rätt ryggad och slut på Ed West. Jag tror det blir tokkörande där fram. Och man sitter väl i fjärde ytter och ja. Och slut. Fjärde ytter och slut, CP. Vad säger du då, Jocke? Jag säger kass. Jag tycker procenten är för hög på en häst som kommer sitta en bit bak i fältet. Min vinnare här är nummer 3, That's So Cool, som jag tror hamnar i den främre träffen. Får en bra resa och kommer avsluta riktigt bra. Förhoppningsvis så kommer han vara några meter före. Du är stim på upploppet. Yes. Vad säger du om Eddie West, Lundi? Jag säger kass. Jag tror väldigt mycket på nummer 5, Dark Roaster. Knallform och han har en jäkla bra avslutning. Sen tycker det är intressant om inte Eddie West kommer fram tidigt att han kanske drar fram nummer 11, Jacques Noir och 12, Baritone Artist. De två hästarna gillar att gå ryggar och avsluta starkt, så att jag vill gardera på det sista ganska rejält, men framförallt 5, 11, 12 utöver nummer 10. Oj, oj, oj. Nej, men jag säger, alltså jag, det var min vinnare här i veckan, men 44% på en favorit från bakspår som dessutom måste ha reserverat. Ja, då känner jag att jag ändå blir tveksam. Som sagt, går han först i tredje spår, då tror jag inte att han vinner. Han vill gärna ha det lite seriöst. Det också, han spurtade är grymt bra senast, men jag varnar för 2% och det är Twinkle Face Uffe Olsson, 3% som jag har följt en längre tid, så att vi tog fast senast. Och sen även Fortune Miraz med Jim H. Andersson, 2%. Som jag tycker är väldigt bra. Jag gjort 2 starter nu i hans regi efter långt från. Var det Bajoneros Unterstein, Johan Unterstein senast. Ja, det var väl förra året. Också en ganska bra häst. Gick ju lika bra egentligen som Dark Roaster senast i bollen. Så att, ja, det är väl de två jag säger ändå. Yes. Nej, men det var väl veckans omgång. Vi sammanfattar med omgångens absolut bästa spik. Vad säger äldsta mannen i gänget? Nej, men då säger jag tyvärr Milligans sko. Milligans. Är det samma för dig, Lundi? Korrekt. Du är EP? Ja, jag håller med. Tyvärr. Du håller med. Ja, men då säger jag omgångs bästa spik på Norge då. Så för att vara lite annorlunda i alla fall. Ja. Yes, vi säger så. Då säger vi trevlig helg. Ja. Bra. Tack. Hej, hej.